Den grupp som Jesus kritiserade oftast och hårdast var fariseerna. Människor som med högmodig attityd tackade Gud för att de var bättre än andra. Som kritiserade Jesus för att umgås med syndare. Som älskade regler och höll lagen i minsta detalj men försummade det viktigaste, kärleken. Fariseerna drevs av högmod och illvilja gentemot människor som inte levde upp till deras standard. Det är en av anledningarna till varför de hatade Jesus. För han lärde människor att ödmjuka sig och tjäna varandra i kärlek. Tyvärr finns det kristna idag som har börjat omfamna en fariseisk anda som är till skada för kyrkan. Vi vill belysa faran med fariseism i förhoppning om att vi alla ska vara försiktiga att inte falla i fällan att vara fariseer. Jesus uttryckte sitt hjärtas önskan för de kristna i Johannes kapitel 17, vers 21-23, då han sa: "Jag ber att de alla ska vara ett och att de ska vara i oss liksom du, Fader, är i mig och jag i dig. Då ska världen tro att du har sänt mig, och den härlighet som du har gett mig har jag gett till dem, för att de ska vara ett liksom vi är ett, jag i dem och du i mig, så att de är fullkomligt förenade till ett. Då ska världen förstå att du har sänt mig och att du har älskat dem så som du har älskat mig." Ett sätt på vilket världen ska veta att kristna har en sann Gud som förvandlar liv är att de i kärlek håller ihop och är ett. För att kunna vara ett måste kristna karaktäriseras av ödmjukhet och acceptans. De måste kunna älska syskon som har andra synsätt och tjäna dem i kärlek. Jesus sa i Johannes 13, vers 35 att världen kommer veta att kristna är Jesu lärjungar genom att de älskar varandra. Jesus sa aldrig att världen ska veta att vi är hans lärjungar eftersom vi har rätta åsikter i alla teologiska läror, utan eftersom vi lever i kärlek. För Jesus var kärleken det viktigaste. Tyvärr går fariseiska kristna emot Jesu ord. Fariseiska kristna karaktäriseras av en dömande, exklusiv och kall attityd. De vägrar ödmjuka sig och acceptera syskon som har andra åsikter än dem. De älskar att finna fel och kritisera andra kristna över sekundära saker i den kristna tron. De brister i att visa värme, vänlighet, acceptans, omtanke och ödmjukhet. På detta sätt skapar fariseiska kristna splittring i Kristi kropp. De syndar mot Gud genom att motarbeta den heliga andes ambition, vilket är att förena Guds barn i kärlek till att vara ett. Fariseiska kristna älskar att följa lagar och regler och se ner på dem som inte följer deras väg. I allt detta har de vänt ryggen till det allra viktigaste budet Jesus gav vid sidan av att vi ska älska Gud, nämligen att vi ska älska varandra. Vi på Logia inser att den kristna kyrkan i Sverige lider av många problem. I vissa sammanhang har problemen blivit så stora att man inte längre följer Jesus som Herre, utan istället försöker behaga människor. Men vi är övertygade om att vägen framåt inte är fariseism, utan att älska och predika sanningen i kärlek. Vi inser att vi själva inte är perfekta och måste lära oss omfamna syskon som har samma ambition som oss, även om de inte heller är perfekta eller har alla pusselbitar på plats. För detta är vårt enda hopp om att förhärliga Guds kärlek i Sverige. Att vi kristna håller ihop och älskar varandra och människorna omkring oss. Därför vill vi starkt varna för den fariseiska andan som skapar splittring.